Hej, jag heter Olle Ludvigsson och sitter idag i Europaparlamentet och ställer upp för en ny period. En av anledningarna till det är självklart att försöka påverka Europa åt rätt håll. Både när det gäller arbetslöshet, när det gäller fackliga fri- och rättigheter, när det gäller ökad jämställdhet. Det är de absolut viktigaste frågorna. 2020 så ska vi ha den lägsta arbetslösheten i Europa, vilket också tog ett väldigt bra mål. Det gäller att sätta press, vi måste vara aktiva, vi måste våga fatta de här besluten och sätta upp målsättningar för att vi faktiskt skulle kunna nå det. Alla tjänar på en bättre ordning och reda på arbetsmarknaden, både anställda och företagare. Därför är det viktigt då att de fackliga fri- och rättigheterna stärks i det längre perspektivet. Och för det behöver vi ett socialt protokoll där vi i EU kan ta upp de diskussionerna. Det gäller inte enbart den svenska arbetsmarknaden, det gäller även den europeiska arbetsmarknaden. Där de fackliga fri- och rättigheterna måste få en högre prioritet. Där de anställdas möjligheter att påverka sin verklighet måste vara prioriterad. Jämställdhet är en av de stora utmaningarna för Europa. Ett helt jämställt Europa skulle innebära tillväxt på 28%. Men även för Sverige skulle det innebära 21%. Och vi måste ta stegen åt rätt håll. Vi kan inte stanna kvar där vi är idag, där det inte händer speciellt mycket. Vi kan inte vara nöjda, utan vi måste gemensamt, män och kvinnor, jobba tillsammans för att öka jämställdheten. Både på grund av jämställdhet i sig själv, men också dessutom att det är lönsamt.